Hörrni, det sjukaste hände just. Jag satt här vid min dator i krötarnas nya hus och liksom städade upp lite filer och annat för att få mer plats på datorn. Och då hittade jag en gammal videofil från i augusti när jag, Olof och Ambo firade fredag med en liten filmkväll här i vårt nya hus. Och jag laddade upp den här videon för jag trodde att den hade försvunnit, men tydligen låg den i en helt annan mapp som hette m.m, som dessutom var i ett gömt format. Alltså, det var jättekonstigt. För vanligtvis, då lägger jag alltid mina videos i en videomapp, men jag hade förmodligen bara råkat spara fel med just den här videon i så fall. Hur som helst, jag tänkte alltså att det är bättre sent än aldrig, så i dagens video lägger jag alltså in den här videon jag hittade, så får ni helt enkelt se en video från i somras. Så vi tar väl och kör igång! Tjena hörni och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Idag står jag här i Bloxburg, det är fredag och jag ska precis gå och göra min tvätt här. För snart kommer Olof och Ambo hem, de har varit ute och filmat hela dagen. Och vi ska ha filmkväll, för det är fredag, det är sånt man gör. Vi har tvättmaskinen här inne. Precis, jag håller fortfarande på att liksom vänja mig vid det nya huset sådär, så i med tvätten, så. Och vänta, nu ska jag säga, avbryt tvätten snabbt. Kom. Och de är hemma! Jag kör så. Nu ska vi se om de kommer ut här. Tjena hörni! Tja! God kväll, får man säga. Ja, vi kom tillbaka hit för att vi var och spela in, men det började regna så vi kunde liksom inte. Ja, precis. Ja, kom in. Äntligen ser fredag. Det ser ut som du behöver ta en dusch, Olof. Ja, men vi fixar popcorn och sånt då, så länge, så kan du ta en snabb dusch då. Yes. Men ja, häng med här, Ambo, så ska vi... Ja, det är skönt med fredag. Rummet är väldigt fint. Ja. Kan vi lägga popcorn här? Det tror jag inte. Nej, där är liksom sådana där. Men ja, vi kan ställa... Ja, vänta. Tillbaka. Här är jag. Hej, Olof. Ja. Välkommen. Oj, nu lade jag in dig i... Vänta, vart lade jag det? Jag lade in dig i popcorn i kylen. Nej. Okej, ja, jag tar chips istället, så, schysst. Ja. Ja, så. Vilken film vill du se då? Jag vet inte riktigt. Vad finns det för filmen? Vi ska se. Ja, det är bra. Perfekt, ja. Ja. Ja, men ni sa att det regnade, eller hur? Ja, det var inte det perfekta vädret att spela in i. Nej. Vi började precis spela in och så bara började det ösregna och det var inte kul och det blev lerigt och Olof ramlade i leran och det var därför han var smutsig. Ja. Och... Ja. Det är svårt ibland. Ja. Alltså jag vet inte nu när jag försöker chips. Jag är ganska hungrig. Har ni ätit middag eller? Nej, jag var ute och spela in. Ja. Ah, okej. Okay. Jag vet inte hur vi satt oss här, men sen så vi pausa filmen snabbt. Ja. Så. Och så går vi och beställa lite pizza kanske. Ja, bra. Jag tänker ni kanske inte orkar laga mat och jag orkar inte heller, även fast jag varit hemma hela dagen. Ja, jag tar och beställer lite då. Vi ska se... Vart är telefonen? Nu har jag glömt bort vart vi... Just det, den här borta. Det är svårt att hitta i nytt hus. Ja, beställ mat, pizza. Ja, hallå? Lite pizza. Sådär. Då borde varubudet komma alldeles strax. Och just det, nu glömde jag fråga vad ni skulle ha för pizza, men jag tog pepperoni. Mm. Ja, men det fungerar. Okej. Okay. Åh, snabbare han var. Oh. Okej, okay, ja, jag tar och hämtar pizza då. Ja. Wow, okej. Okay. Alltså, du var väldigt snabb. Hallå? Oh, goddag. Pizzan är färsk i ugnen. Här får du. Ja, du kan komma in om du vill. Du kan ställa den på bordet där. Jag kom på... Jag kanske glömde pengarna i min plånbok, så jag måste bara springa upp och hämta det i mitt rum. Men ja, det är bara ställa upp det där vid datorn typ, så kommer vi strax tillbaka. Okej. Tjena, Ambo. Ska vi se. Hämta plånboken. Right, då har jag pengarna. Men vänta, va? Vad 17? Du undrar, vad händer?
Nej, allt är okej, allt är okej. Pizzan är på bordet. Det är lugnt. Wow. Olaf! Olaf, pizzan är serverad. Välkommen, välkommen. Mm. Ja, förlåt. Okay. Alltså, jag bara... det var skumt där. Nu ska vi se. Ta en pizza. Hörni, jag hittade en väldigt bra YouTube-video som jag tycker ni borde se här borta på min dator. Ja, okej. Okay. Okay. Absolut. Ska vi se. Okej. Okej. Oh, wow. Det är... Wow. Det är riktigt bra. Ja, de där rätta var jättekul. Ja. Alltså, wow. Där har du dem. De där snorvalparna. I alla fall, jag ska förklara vad som hände. Så här var det. Det hela började efter att kamraterna flydde från Krampus lär. Efter att de hade aktiverat häxringen kunde vi inte ladda om den förrän nästa jul. Ett helt år i väntan på att åka hem, det var helt oacceptabelt. Speciellt ett främmande hem med en irriterande ledare som Krampus och en tidslinje som kändes extra utdragen mot den vanliga världen. Så det blev så här, jag och hemliga agenten, vi kom på en plan. Det var ganska stor risk för den här planen då vi inte var exakt säkra på hur det skulle gå. Men vi hittade information i biblioteket som fanns där och som vi förstod det så skulle alltså Krampus lär försvinna ifall han försvann. Allt utom främmande personer och föremål som inte hörde hemma, vilket då skulle teleporteras hem igen. Vi var helt enkelt tvungna att besegra Krampus, som tyvärr var svårare sagt än gjort. Vi fick snart reda på hans största svaghet, sommarsolljus. Krampus kunde endast bli besegrad vid sommarsolståndet då jordaxeln lutar sig mot solen och dagen är som längst, alltså på midsommar. Så den dagen, samtidigt som resten av Sverige firade och åt god mat, så lurade vi ut Krampus i solen. Han var riktigt arg på oss och jagade efter oss genom alla korridorer och så genom huset, hela vägen upp genom fängelset. Och när vi kom ut så förvandlades han till aska och snart... Så bara puff, var vi hemma igen. Sen den dagen har jag varit här och planerat och planerat. Inga av mina planer hittills har varit bra nog, tills nu. Efter att kamraterna flyttade så kunde jag äntligen föra igenom min plan. Jag lovar och jag svär att jag äntligen ska få min hämnd för allt de har gjort mot mig. Både förr och nu. Kamraterna ska få betala. Ah, sådär ja. Så är jag redo för sängs. Jag ska bara gå och släcka lite då. Vi ska se så. Och det är alltid lika mysigt här i huset på kvällen liksom. Det är ju så här mörkt och härligt. Bumper, bumper, bumper. Oh, är du fortfarande vaken? Ja, jag bara fixar lite kvällsmack och sånt. Okej. Men du, alltså, det kändes lite konstigt idag. Alltså, jag betalade aldrig pizzabudet. Alltså, han bara gick härifrån. Men det var gratis pizza. Ja, men det känns fel. För det var så att han kom in, han lämnade pizzan när jag var uppe i mitt rum liksom. Och sen bara var han borta när jag kom ner. Jag vet inte, jag fick bara lite rysningar av det liksom. Det känns konstigt. Ja. Men, jag vet inte. Ja. Nej. Nej. Ja, nej. Hur som helst. Ja. Alltså, jag släcker det här. Oj, det här sätter på. Ja, men jag gissar att du ska sitta och käka dig mackar och så. Ja. Ja. Men du får sova gott då. Godnatt. Ja, detsamma. Godnatt. Ja, hörs imorgon. Godnatt. Ja. Yeah. Det kanske var något misstag han gjorde. Hörs, jag går och lägger mig. Ja, godnatt. Tack så mycket för att du kom på dagens video.